Då är det dags för oss att få hälsa välkommen till nästa kommunfullmäktige sammanträde. Och nu befinner vi oss på Sagaliden i Bergsjö. Det är nytt, men det är fullbelagt här. Och det är älgjägare och det är doktorer och allt möjligt folk som bor här. Vi tänkte berätta för er vad som händer den 25 oktober när det är nästa fullmäktige sammanträde. En viktig punkt på dagordningen är avfallstaxan som vi kämpar med att försöka hålla nere så mycket som möjligt ekonomiskt. Vi lyckas inte med att behålla taxan utan måste höja lite granna. 2% tror jag det var. Tyvärr, men vi har väl också gjort väldigt mycket insatser för avfallet i kommunen. Men vi är i en kommun som är ganska utspridd så det är inte så himla lätt. Och sen så berättar Lasse för oss om en annan punkt. Ja, vi får ju slutrapporten från klimat- och miljöberedningen. Och efter den så ska vi ha en politisk debatt om vad vi i Nordanstigs kommun kan göra för miljön. Det ska bli väldigt, väldigt spännande. Det är inte så ofta vi har politiska debatter på det sättet som är lite öppen utan att fatta beslut. Så det ska bli väldigt roligt. Ja, sen blir det delårsbokslut förstås. Som talar om för oss hur vi ligger till vid halvåret. Och sen så ska vi också fatta beslut om en kulturstrategi. Vi har aldrig haft någon sån strategi för, så det är fantastiskt bra att det kommer fram igen. Och jag hoppas att det blir en bra diskussion om kulturen i Nordanstigs kommun. Sen är det en del annat som händer också på fullmäktige. Vi ska få besök från överförmyndarnämnden i Sundsvall som vi tillhör. Och de ska berätta för oss hur det går i vår kommun. Ja, det är en hel del. Det är ganska mycket frågor på fullmäktige den här gången. Ni är välkommen att vara med oss via webben. Så säger vi hej ifrån Sagaliden. Hej! Hej, hej!